lite extrem kan du väl säga. Bengt Ruda, ja, och gjorde, han var superpedant och gjorde lite, ibland ska vi säga, lite för konstiga produkter för oss. En del gick väldigt bra, men mycket gick inte att sälja. Men vi var ju nästan tvungna då i början att ta med det i sortimentet. Som de gjorde. Bara, ja, bara för att det var ju Ruda design och Bengt Ruda. Ibland står det lite i katalogen att ungdomens formgivare, att han var liksom det ungdomliga. Ja, han gjorde, förstår du, han gjorde, den hette Cicada, han gjorde en sån här fåtölj som, ja, som byggde på safaritanken. Just det. Ja. Och då hade vi flera sådana och ett par av dem var gjorda av Bengt Ruda. Och jag fick han väl en beteckning av ungdomen, så det var ju mest ungdomliga. Och så gjorde han en som jag tyckte var lite rolig. Den där. Den ser lite kul ut. Ja, det, oj, den gick aldrig att sälja. Det gjorde inte. Nej, då. Han byggde på den tanken att man har nytta av det nackstödet där uppe. Men här emellan har man bara nytta av att få stöd i ryggen. Men man behöver inte ha den här omvälvande grejen. Men, det var mer för. Den gick aldrig, men vi hade den med ett par år. Ja, den har synts ibland då i tingar för att den ser kanske lite spektakulär ut. Men jag har satt den bredvid Tore här för jag tycker det är intressant.